Tjena, mina vänner. Här är jag igen. Här är Nils Flock. Ska jag köra två. Nu ska jag göra en flock nu. Jag börjar säga nu. Varför ni... mina brinnande, varför ni gör nedför till när jag har... 1076 nu. Varför då? Jag blir lite trött på det nu. Ja. Jag vill ha upp. För mig. Jag är ledsen. Jag är ledsen till er. Ni gör så där. Jag vill ha upp nu. Ja. Nu, här flocken, vänta lite. Vänta. Ja, det är... nu ska jag göra en flock. Det handlar om min tränare Erik Bär. Ja, nu är ja. Flock om Erik Bärs. Flock om Erik Bär. Berg. Hans lag han spelar i. Det är 2008 och 2011 är första laget är Falke Berg. Sen kommer det är 2011 och 2012. Han spelar i Geis. Ja. Sen mellan 2013 och 2015 han spelar i Malmö. Ja. Sen i 2015 och 2016 spelar i tysk lag. Det låter lite då. Knet. Från tysklake. Ja. Sen året är 2016. Och 2018. Han spelar i FC Köpenhamn. Ja. Sen 2018. Han skiftade sig med hans flickvän. Ja, hon heter Karina Berg. Ja. Yes. Sen han spelar i 2018 och 2021 i Djurgården. Ja. Det är hans sex lag. Han spelar i. Ja. Nu jag börjar säga nu. Ses nästa video kommer på torsdagen. Det är musik bara. Jag säger nu. Ciao. Och glöm inte. Mina brinnande. Jag säger nu. Ja. Upp till 1080 istället. Så fortsätter vi till 1090 sen. Ciao.